Är det någon som vill prata i micken? Och det var en dum fråga. Här har lagkaptenen David. Lagkaptenen. Det är han. Det här är inte en fjol. Nummer 7. Nu ska jag runda. Jag har förflyttat mig till grundens avbytarbås här. Ni har ligger under 1-0. Känns det som att ni är på gång nu? Ja, det är typ på gång. I andra halvlek kommer ni att vända på det. Ja, det gör vi. Jag har hört att ni har lite revansch också att fordra. Ni har mött IF Änglarna tidigare. Ja, det stämmer. Hur gick det då? Ja, upp och ner. Upp och ner. Men idag har ni tänkt att ni ska vinna? Ja. Idag har ni tänkt att ni ska vinna? Ja. Då ska jag lycka till i andra halvleken här och se fram emot ett underhållande halvlek. Ja, med tappra folk här, alltså det regnar nu och att de hänger i och hoppas på lite mål. För det är ju bara ett mål än så länge och det är IF Änglarna från Vänersborg som står för det. Så att jag får hoppas på att det kommer lite mål och lite gött spel här, men det är lite gråkallt nu och regnigt. Men killarna gör ju så gott de kan här, så att ja, vi får hoppas. Var det nära att Pontus och Pelle gjorde mål, men den bollen ville inte in där. Det var inne. Så att men det kommer kanske. Vi är nu Olle. Satt trean. Ut med bollen, Hasse! Hasse, ut med bollen! 3-0 till Änglarna. Målskytt för 8, August Nygren. Var bollen inne, Hasse? Oj, jag nu gudda! Andreas! Gubbe hem! Gubbe hem då! Där kom det äntligen ett mål. Det var Jonathan som smackade in den. Härligt. Och då reducerar grunden till 3-1. Och där hade vi målskytt nummer 16, Jonathan Andersson. Ja, ja. Nu vänder vi på steken som Hasse säger där. Bra jobbat! Här missade kameramannen, men här satte Jonas tvåan för Grönne Boys. Och det innebär ju att ställningen är 3-2 till Änglarna nu. Nummer 25, Jonas Lennevi.
stänkare i krysset här av 25-man Jonas. Ja, ja. Det var ett snyggt mål. Det är bara att komma igen här då. Titta på bollen! Titta på bollen! Jo ja! En gång till! Bra att de klappar om varandra här när det är hårda närkamper. Men det är fair play, de är schyssta mot varandra. Det är hårda tag men ärliga tag. Sen man kompisar. Herregud, det är bara en ribbträff. Änglarna sköt i ribban stenhårt. Bollen studsar ut. Hasse, våran målvakt, ser inte vart bollen tar vägen. Och så går han och hämtar reservbollen mitt under spelet. Ja, det är yder, det är bra. Ja, det är inte lätt för Hasse att se de här tunga skotten. Vilket skott i ribban är det? Vad fint, va? En kanon! Kanon fint! Ja, ni har varit jätteduktiga idag ju. Ja, det var matchen slut. Änglarna vann här med 3-2. En välspelad och trevlig match i gråvädret här, men killarna har gjort det jättebra. Då var matchen avslutad och gett änglarna avgång och seger med 3-2. En härlig andra halvlek med mycket målpanter och frejdigt spel. Vi har också äran att dela ut pris till matchens lirare i båda lagen. Och där har vi Röjor som är skänkt efter Roland André och Henrik Gren. I fänglarna har utsett nummer 1 i mål, Robin Hansson, till matchens lirare. Och i Grunden Boys har vi utsett en målskytt som matchens lirare för en härlig stänkare i krysset där. Nummer 25, Jonas Lundevi, matchens lirare. Ja, bra matchens lirare Jonas, det var kul. Vi tackar Gunnar och domaren. Jag vill tacka reglerna, domar eller vårt. En kortis, matchens lirare, Grunden Boys lag. Hur känns det Jonas? Bra. Ja. Du, det var en rejäl rökare du fick på i krysset där. Ja. Hur kändes det i foten, eller hur kändes det? Bra. Ja. Siktar du eller? Erkänn nu, var det meningen att den skulle sitta i krysset? Ja, det är rätt. Det är klart att det var. Ja, härligt. Har du varit matchens lirare någon annan gång? Nej. Nej. Hur känns det, du? Bra. Ja, det är gott, Jonas. Vi organiserar en lagbild här och det är ju aldrig lätt. Men IF Änglarna och boysarna ihop här. Jösses, Marcus, vilken kropp du har fått under sommaren. Du måste ha tränat jättehårt. Marcus, ja. Du måste ha tränat hela sommaren för att få denna kropp. Ja. Nu fick jag en dag på min födelsedag, fick jag denna nacken. Fick du denna kroppen på födelsedagen? Nej, men menar du att det är bluff? Ja, det är en handduk. Aha, hur ser du ut bakom då? Så.